Nästa nu då. Bestäm talet a så att y är lika med a upphöjt till x plus a. Och y är lika med 15x minus 2ax plus 3. Saknar lösning. Alltså de ska vara lika. Vad kan vi göra? Det betyder att de ska vara 2 k-värden. K1 är lika med K2. Så om vi ska titta på K1 här nu då. K1 är lika med A upphöjt till 2. Och sen har vi den här. Om jag skulle bryta ut X här så har vi X är lika med 15 minus 2A. Så K2 är lika med 15 minus 2A. De ska vara lika. Så jag skriver så här. A upphöjt till 2 är lika med 15 minus 2a. Så plus 2a där. Minus 15. Plus 2a. Minus 15. Så att den här blir 0. Och den här också blir 0. Så har vi a upphöjt till 2. Och därmed 2a. Minus 15. Är lika med 0. Okej. Okay? Då kan jag använda Picke-formeln. Jag kan också använda faktorisering också. Ja, leka med tanken. Vi faktoriserar x där. Nej, a där menar jag. A. Så är jag plus 5 minus 3. Så har vi a antingen 5 negativ 5 eller a är lika med 3. Okej. A1 och A2 där då. Det är den som jag ska leta efter nu. Okej. Så P är lika med 2. Och sen Q är negativ 15. Ska vi använda då. A är lika med negativ. P är ju 2 genom 2. Plus minus roten ur 2 genom 2. Parentes i kvadrat så drar jag negativ 15. Så har vi negativ 1 plus minus roten ur. Alltså 1 plus 15. Inte 16. Så har vi minus 1 plus minus 16 är ju 4. Så A1 som vi har skrivit redan innan. Minus 1 minus 4 är negativ 5. A2 minus 1 plus 4 är lika med 3. Som vi har skrivit redan innan. Och då ska vi titta nu. Hur kommer att ändra vår ekvationssystem. Om vi sätter in 5. Negativ 5. Så har vi i är lika med. 5 upp negativ 5. Upphöjt till 2. X är därmed 5. Okej. Okay. Och den andra har vi. X multiplicerar med 15 så tar jag med 2 minus I multiplicerar med negativ 5. Så. Och därmed 3. Så har vi I är lika med 25. X är därmed 5. Och den andra I är lika med X. Vad blir det? 10. Det är alldeles för många. Där ska du. Ska bara ta två där. Okej. Okay. Multiplicera med där. 15 plus 10. Det är 25. X plus 3. Då är de parallella. Ja, de är parallella. Då saknar lösning. Ja, just det. Det är den som vi letar efter. Det är okej. Okay. Så det är okej okay med 5. Nu ska vi testa på den andra. Då har vi i är lika med. Vi har ju 3 där. Så 3 upphöjt till 2. X är därmed 3. Och den andra i är lika med x
multiplicera med 15, så tar jag med 2, multiplicera med 3, addar med 3. Så har vi y är lika med 9x, addar med 3, och sen den andra, 15 minus 6 är också 9, så har vi 9x, addar med 3. Och så ser ni här, de är identiska, det här är saknar lösning här. Varför det? Därför de är parallella och den här istället är oändligt. Många lösningar här istället. Varför det? De är identiska. De är exakt lika, så de är på varandra. Så den ska, i vår svar när det är svar, ser vi, A är lika med negativ 5, inte med 3.